Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Snowrunner. Det var ett tag sedan. Anledningen till att jag pratar lite lugnt och lite tyst så här, det är för att det är lite tidigt på morgonen. Klockan är väl typ så här 6:30 på morgonen. Och jag kanske ser lite trött ut, men ja, skitsamma. Vi hoppar in i spelet. Jag hoppas att det blir ett lite kort uppdrag det här. Vi ska se här. Jag ska ta fram uppdraget här så ska ni få se. Så där, så ni hör mig åtminstone. Den här. Det är typ så här, vad heter det? Kapell. Ett släp med kapell som har fastnat i gröten. Ja, det ska vi ta i tur med idag. Och det ska hit. Men det, ja, det ska nog inte vara några problem. Vi har en bra kärra för en bra tryck för det. Och vi har fixat bron. Så det ska nog gå relativt smidigt. Hoppas jag. Men det vet man aldrig när det är Tompa Gameson som är ute och spelar Snowrunner. Men vi försöker oss på i alla fall. Till vår hjälp så har vi den här ringa skönheten. Och den har vi ju sett förut. Så vi kör igång helt enkelt. Release handbrake. Ja, skit i samma. Jag trodde jag hade mina snabbkommandon här på min stream deck, men det hade jag inte. Jag har för mig att, oj, jag ber om ursäkt om det är lite fladdrigt med kameran här, men ja, det får duga. Ja, vi kör väl på nu då. Nej, vi börjar om. Hej hej, nej, vi måste repara den, det var det. Det är så jävla dumt det här. Det är så jävla dumt. Ja, den är lite seg och svänga den här inga. Så, det är väl därför. Ja, nu ser jag här. Jag tror att det var ner här. Jo, det var det. Lösa stenar. Jaja. Nu ska vi se så vi inte kör. Fast jag för... Visst, fan. Jo, det finns väl... Diffen finns väl på den här, va? Tror jag. Herregud, jag glömde bort. Det var så länge sedan. Jag lovar och lovar. Fan, jag är som en politiker. Jag bara lovar och lovar och så blir det aldrig någonting. Men jag ska försöka få till det här lite bättre. Jag kollade på det förra avsnittet lite hastigast. Snowrunner-avsnittet. Det var lite pissig bild på, och det var inte bra. Men ja, jag hoppas att det ska gå ändå. Nu hoppas jag också att vi kan, att vi får, oops. Jaha. Det här var ju fan fel kärra. Vi får göra så här. Bara så vi
kan dra upp den i alla fall. Så vi kommer ut på stora vägen, så får jag hämta en annan. Stora vägen, hur fan är den då? Kartan. Ja, så vi får köra runt så här. Nej, det får vi inte. Nej, fuck it. Ja. Det är bara recovera den här förbannat. Så får vi hitta en annan kärra. Jag vet inte vilken vi ska ta. Jag vet inte vilken som... Den här kanske. Funkar den? Vi kan få dit en bättre motor i alla fall. Bara en sån sak. Lite andra däck eller däck. Chainade. Det funkar i alla väder. En vinsch. Heavier. Den där behöver vi. Och snorklery, snorklera. Den behöver vi. Och truck repairs. Yes. Den där var inte snyggt någonstans. Det blir lite pimpvideo där nu också. Rooftop. Lite lampor. Den här också tror jag vi kan behöva. Och rims, alltså fälgar, det går inte. Jag gillar ju den här Televerket orangea. Så vi får ta på och köra på det. Finns det några roliga grejer här då? Inget roligt så. Vänta, jag jävlar ja. Det kommer inte jag ihåg. Den tar vi förstås. Jajamän. Nej, inga hood ornaments. Så gör vi förstås. Nu, liv garage. Nu jädrar. Vi måste bara kolla. Kolla, jag säger då det. Ja. Vänta lite här nu, vi kanske borde ha... Jag glömde en sak. Den här jävla dragkroksjäveln. Rear bumper. Vi kan inte dra någonting med den här ju. Nej, det var ju också ett jävla antiklimax. Den här då? Går den? Ja, det här blir bara stökigt avsnitt ändå. Så gör vi. Vinschen. Extended. Och inget sparhjul. Den har vi redan. Ska vi ha den sådär eller ska vi ha utan?
Vi kan ju ha den här i alla fall. Jag tänker, nej, den kan vi inte alls ha. Vi tar det här flat-grejen här, så gör vi. Och sen så byter vi färg på den här till den här Televerket orange. Och sen, vilken stickers var det här nu då? Jag kommer inte ihåg vilken det var. Vad hette den nu då? Någonting med to. Det kanske inte finns på alla. Måste jag games on loggan på förstås. Den ska vi ha så. Nu så. Nej, vi skiter i resten. Så. Nu hoppas jag att det här funkar. Annars så vet du fan. Annars får vi ta en paus och så får jag köra tillbaka sen då. Och så jag får fixa till den här jävla lastbilen. Oj. Jo, ja, jag hade fyrhjulsdriften igång. Uff. Nej, så, det är så jävla dumt allting. Det är så otroligt dumt. Nu hoppas jag att inte flaket sticker ut för mycket. Vad hade vi för däck nu då? Ja, det var de här Madera. Kommer jag förbi här nu ändå? Ja, som sagt. Det är ju inte oddsen är inte riktigt jättehöga när det är jag som håller på och kör. Nu då. Nu så. Ja, här är i alla fall kärran. Ska vi se om vi kommer förbi här utan att välta. Det är ju väldigt högt där. Nu. Ska vi se om vi... Nej. Nej, vad fan är det som händer? Eller är jag för långt bak? Nu då? Nej. Okej, gott folk, då tar vi en liten paus så ska jag se vad jag hittar för fordon och dra det här med. Hej på er! Under tiden vi tar den här lilla pausen så tycker jag faktiskt att ni kan trycka på tummen upp på den här videon och sen även lägga en kommentar och prenumerera och tryck i ringklockan så får ni notiser när jag släpper nytt. Jajamän. Men ja, då kör vi vidare med videon helt enkelt. Ja, det är ungefär en halvtimme efter att jag pausade inspelningen och nu äntligen, kolla här, attached trailer. Det stod ju att det var en scout-trailer. Ja. Jävligt korkat i alla fall. Men nu kör vi i alla fall. På något sätt. Vi kanske ska göra så här.
Vi ska backa. Nej, jag vill nämligen... Jag vill försöka vända på det här släpet. Går det här? Nej, då är det jävla trädet i vägen. Eller inte. Vad bra. Då ska vi se så att vi inte sjabblar till det här allt för mycket nu då. Det här var alltså... Ja, det är... Som sagt... Det var någon som skrev i något av de förra kommentarerna, förra kommentar till någon av de förra videorna, att jag drar er med på en massa olika äventyr, och ja, det blir ju så när jag är i farten. Kommer jag ens över här nu? Det går ju där nu. Någonting som är jävligt skönt i alla fall, det är att det kommer vara vanlig väg. Går det inte att få någon annan hucka tag i något annat istället? Nej, det gör det ju inte förstås. Hur fan gör jag då? Här kanske. Nu så. Jag som inte ens har körkort för att köra tyngre släp. IRL alltså. Det är tur att det är ett spel det här. Jag hoppas ni hör mig i alla fall. Ja, ljudmätaren i alla fall. I bra skick. Eller vad ska jag säga. Ingen snod där. Så man kan dra sig lite längre fram, för det var lite tungt det här. No diff lock on this truck. Fan också. Kanske jag inte ska köra in i Helleberget här heller. Så. Som sagt, bara jag kommer ut på vägen så är det lite lättare. Lite lättare. Vad fan har jag fått det ifrån? Jag kommer inte ihåg. Det är någon film eller någon serie. Då ska vi se. Kom igen nu då, sista. Nu. Nu jävlar är vi på väg. Jajamän. Lite överstyr den här. Vad var bron där? Ja, jag är glad att vi fixade bron i alla fall förra gången. Jag tänkte att det här skulle bli kanske två uppdrag i den här videon, för att det skulle vara så enkelt uppdrag. Bara hocka på släpet och sen... Hur jävla? Och sen köra, men nej. Då känner jag inte mig själv tillräckligt bra. Herregud. Varför är det så jävla tungt det här, eller? Då ska vi nog in här. Nej. Man kunde ju nog köra en annan väg, men det är kanske tanken att man skulle köra en... Oh, jävlar.
tanken är nog att man ska köra en annan väg, men nu tänker jag bara för att det strular så jävla mycket, sen att göra det lätt för sig. Som jag brukar säga, jag och min svåger brukar säga, vi är inte lata, vi är praktiska. Det är helt skilda saker. Jag undrar vad som har hänt här egentligen. Jag har inte läst på riktigt om karta. Men det är väl antagligen översvämningar och röv. Fan vad tungt det ska vara. Jag tänker, vi brukar ju ses ja, men när det har gått en bit på vägen, men ni får hänga på helt enkelt. Ja, men lite som med Eurotruck som faktiskt, ja, det tänkte jag försöka mig på att spela in här i helgen. Kan man få köra bredvid den här geggmojan? Nu ska vi se. Popidopido. Jag undrar, gott folk, vi kollar på karta. Ja, det är inte så jävla långt kvar. Och hur fan kommer man dit? Är det köra här eller? Ja, vi kör på här så får vi se vad som händer. Där står det ett släp med lite olika saker. Jag vet inte om det går att använda till någonting. Om sakerna är intakta eller ej. Jag kan säga så här. Än så länge är vårat ekipage helt intakt. Vilket är riktigt jävla gött. Det brukar det ju inte vara. Det var jävla bra för det där trädet. Att det var tillräckligt stabilt. För annars skulle jag blivit förbannad på det. Men nu kanske jag blir förbannad på. Så då. Kom igen nu då. Får du göra så här tror jag. Ja jävlar, jag säger då det. Det gick bra. Det gick redigt bra det här. Förbannat vad jag är bra på det här spelet, om jag får säga det själv. Ja, så är det. Ja, men vänta, på kartan så verkar det inte vara en... Så såg man ingen väg. Men, eller gjorde man det? Nej, det är inte uttryckligen någon väg så. Inte på kartan, men det är en liten pittoresk väg här som... inte är så mycket för världen. Nu ska vi se om vi orkar fram här. Jag skulle haft en diff på den här, men nu har inte vi det, god folk, tyvärr. Är det världens jävla grötdysch här eller får vi köra på vid sida? Ja, det känns som att det är.
fan också. Vi får faktiskt göra så här nu. Vi tar en liten paus för det måste bli en tumnageltime här. Nu så är jag klar. Nu ska vi lämna det. Jag har glömt bort det liksom så här. I FS så har jag fått nöd. Nu ska jag säga pang. Nähä. Här då. Pang. Där. Puff. 3 och 5 fick vi för det. Det är bara en sån sak. Det tackar vi för. Jajamän. Och det ska jag också göra faktiskt. Nu ska vi se. Så. Och sen så här. Yes. Jag ska tacka så mycket också för det här, den här gången och det här avsnittet. Att ni har tittat ända hit. Ni, för ni som har det, jajamän. Hoppas ni tyckte det var kul och roligt att Nordrunner är tillbaka på kanalen. Det är bara det, jag har inte hunnit att spela in någonting förrän nu då. Yes, men i rutan nu så ser ni 2 rekommenderade videos. Klicka gärna på den och sen så kan ni kika på min andra kanal. Där lägger jag upp bara helt typ rough cuts. Inget klipp, inget redigerat så, och det är bara... Ja, det är utan snack. Men nog snackar om det. Ni är helt underbara precis som ni är. Och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.